Tjo, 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 jag hade tänkt faktiskt bara spela in en liten vlogg här på landet. Ja, det är en moppevisning nu. Inte laddat upp på flera månader, men jag ska försöka ladda upp igen. Ja, här är då moppen. Moppe, fan. Oh. Moppe, ja. Och här är då moppen med... Ja. 50 kubikare. Och här är då bakdelen. Bögläppen. Jag har lite smutsig kört, lite off-road. 50cc. Originalrör. Ja, här då, när vi skulle då lasta moppen till landet så hände en liten olycka. Och här också. Ja, den är ju lite ripp. För den här är ju specialdesignade dekaler. Så, ja. Koppling. Jävla stort projekt där är alltså. Alltså 250 ram. 250 ramer. Med 50cc cylinder. Jag tror fan det är 12mm flaser med värsta luftburken. Luftburk. Och sadel. Bränsle. Lite bränslekran där. Ja, ska vi... Åh, oh, det är fan blöd. Så ja, ska vi visa er om värsta korgen. Så går vi runt lite. Jarra. Så går vi runt. Alltså nu har min mappe bara gått såhär. Jag glömde säga. Här är hon. What the fuck? Hey, what? Man, what the fuck that? Hold on bro, I think he got a knife! Knife! Shit! Nej grabbar, nej. Vill du ut? Vänta. Grabbar kom. Grabbar. Ja, okej. Hundskrället är nämligen löst nu. Ja, träkojan skulle jag visa. Hej, vad gör du? Här är träkojan. Ja, men vad fan har du? Förlåt. Så där. Här har vi då träkoja, gammal träkoja. Men så här att nu måste jag ta den här biten. Kom nu grabbar, kom nu. Kom nu hundar. Hund. Kom nu hund. Hallå hund. Vad gör du? Kom nu. Ja, tjo. Bye bye boys.